Nu ska vi baka en somrig och supersmarrig paj med jordgubbar. Jag börjar med att smälta smöret i en kastrull. När det är klart häller jag i havregryn, socker, mjöl och bakpulver och blandar lite. För att ge smeten det där lilla extra tillsätter jag sirap och mjölk och blandar till en härlig smet. Fram med de saftiga jordgubbarna. Jag fortsätter med att snoppa och dela jordgubbarna innan jag lägger dem i en smord pajform. Visst är jordgubbar bland det bästa som finns på sommaren. Häll över smeten och fördela jämnt över jordgubbarna. Skjutsa in i ugnen och grädda i cirka 35-40 minuter eller tills den får en gyllenbrun och knäckig yta. Servera gärna med god vaniljglass eller fluffig vaniljvisp. Lycka till!